Velkommen tilbake. Jeg skal gå gjennom komplekse tall. Ikke gjennomgang. Jeg mener de oppgifterne under komplekse tall i Holmströms. Men jeg skal berätta lite grann om saker och ting som är viktigast att ni måste kunna. Ni måste kunna den här imaginära tal. Som är i upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Det vill säga i är lika med roten ur negativ 1. Alltså om vi tar roten ur till båda. Men det viktigaste är att ni vet att i upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Det är den som är viktigast egentligen. Okej, okay, och sen vi har ju komplexa tal. Som ser ut så här hela tiden. Z är lika med A plus BI. Okej, okay, A heter det realdelen. Realdel och B är det det imaginära delen. Okay, tillsammans så är de komplexa tal. Okay? Ska vi se om vi kan lösa några uppgifter här i boken. Skriv med hjälp av talet i. Så har vi a där. Så har vi roten ur negativ 9. Är samma sak som roten ur 9 multiplicerar med negativ 1. Samma sak som 9 multiplicerar med i upphöjt till 2. Då säger vi att negativ, roten ur negativ 9 är 3i. Okej, b. Så har vi roten ur negativ 16. Samma sak som negativ 16. Nej. Sexton multiplicerar med negativ 1. Och det är lika med 16 multiplicerar med i upphöjt till 2. Då har vi 4i. Så vi ser negativ 49, roten ur av den. Är det roten ur 49 multiplicerar med negativ 1. Och då har vi 49 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så får vi 7